62.12, figuren visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Bestäm med hjälp av grafen f av 2. Nu ska vi titta först. F av 2 betyder att vi har x som är 2. Så har vi, om det här är 1, det här är 2. Så har vi negativ 1. Så har vi negativ 1. B. 2 värden på x så att f av x är lika med 0. Så f av x är lika med 0, det vill säga y är lika med 0. Jag skriver det också. Det är samma. Så har jag ska x av 1, 2 värde på x är. Så har jag x av 1 och x av 2. Bara en beteckning att de är två olika. Okej? Okay? När det är 0. Så en punkt där. När y är 0, så där. Och den punkten där. Så har vi 0 och 3, 4. Det blir 4. Här är det 4. Okej, okay. C, f av 2, subtraherar med f av 2, subtraherar med f av negativ 2. Okej, okay. F av 2 har vi fått redan, negativ 1, här är den, i A. F av negativ 2, så om vi tittar på f av negativ 2, det har vi ingen. X är negativ 2, aha. Negativ 2, här är det. X är negativ 2, här är det. Och då får vi 1, 2, 3. Här är 3. Så minus 3. Och då får vi negativ 4. Jag nästan missade där. Jag tittade på y. Det var negativ 2. X är negativ 2. Så fick vi 3 där.